Då ska vi börja dagens första undervisning. Och första lektionen idag heter Finalkampen, den sista striden innan Jesu återkomst. Och det här är ett ämne som jag har bett för och bett över i flera veckor. Och samtidigt som Herren gav mig budskapet jag förkunnade förra veckan, vad Herrens ande vill säga i vår tid det här året, så upplever jag att Gud även gav mig undervisning som han vill att jag ska utlägga utifrån det tilltal Herren gav mig inför det här nya året. Men innan jag går in på undervisningen så vill jag bara ställa en fråga till dig. Var befinner vi oss på Guds tidtabell och kalender? Det finns många olika svar på den frågan. Men nu kommer jag ge dig mitt svar från mitt hjärta och som jag upplever Guds ord står bakom. Vi lever nu i en tid som Jesus själv beskriver i Matteus 24, Lukas 21, som födslovåndorna. Vi lever i de sista dagarna, de sista åren, kanske det sista decenniet. Många av oss tror ju att det är jättenära. Men så har ju vi läst Bibeln och vi vet ju också att för en dag för Gud, det kan vara 1000 år för oss. Och med det sagt så måste vi alltid gå till Guds ord för att förstå vilken tid vi lever i. Det spelar ingen roll vilken profetia, ängeluppenbarelse eller profet du lyssnar på eller hör. Det spelar ingen roll vem som du som förkunnar för dig. Allt måste prövas med vad Guds ord säger. Hela Guds ord. Inte 1, 2, 5 bibelverser. Vi måste läsa Guds ord som det är, som en helhet. För att förstå den tid vi lever i. Matteus 24 och Lukas 21 är Jesu svar på frågan till lärjungarna. Vad blir tecknet på din återkomst? Och där kan vi läsa utförligt. Vi lever nu i en tid som hela världen nu har blicken på något som de kallar för Agenda 2030. Vi lever i en tid nu då djävulen, Satan själv, har mobiliserat sina andemakter för att lansera sitt största hot mot världen. Antikrist istället för Kristus betyder det. Och Jesu andra tillkommelse då han ska komma på skyarna för att upprätta sitt rike här på jorden. Det är en tid vi lever i när alla profetier om slutet ska gå i fullbordan. Och i den här tiden får du och jag leva. Vi lever inte för 5 år sedan, för 10 år sedan, för 100 år sedan. Vi lever 2023. Vi lever idag i en tid, mina vänner, där vi går in i en finalkamp, en sista strid som vi ska nu få höra om den här undervisningen. Och när jag läser Guds ord så finner jag väldigt många spännande profetiska tidstecken. Du finner andra tidstecken som kanske inte jag berör idag. Men 2 tidstecken som är de kanske mest tydliga, som både Jesus talar om, Paulus talar om, Uppenbarelseboken talar om. Det är 2 tidstecken vi behöver ha blicken fäst på och förstå. Det är det här som ligger i görningen. Det är 1 att templet ska återuppbyggas. Templet ska byggas. Men så vet vi också att det templet ska en antikrist sätta sig i och säga sig vara Gud. De här 2 händelserna eller skeenden eller tidstecken behöver vi förstå ligger i görningen. Allt det här är nu på väg att ske. Djävulen mobiliserar nu för fullt alla andemakter han kan för att skapa plattformen för antikrist. Men så vet vi också att nu håller man på att planera för att återuppbygga templet i Israel. Det är mycket spännande tider vi lever i. Och jag kommer inte tala mer om det här nu. Jag har gjort 2 lektioner som ni kan lyssna på YouTube
om sista tiden och Jesu återkomst, där jag går igenom det här mer utförligt. Och ni som är intresserade av sista tiden, så kan jag inte annat än att rekommendera allra varmast en tv-serie som Himlen TV 7. Vi är jättegoda vänner med Himlen TV 7. Och Daniela Persin är mycket god vän till Hanna och mig. En fantastisk serie på 65 eller 66 avsnitt om den sista tiden. Den heter Kungen kommer. Kungen kommer. Ni kan gå in på Himlen TV 7, deras hemsida eller appen i din mobil eller din iPad eller Apple TV. Och ni kan till och med göra så att ni söker på internet, så hittar ni Kungen kommer, Himlen TV 7. De går igenom alla tidstecken, alla bibelord om sista tiden. Men det jag vill gå in på nu, det är att när vi var i Vietnam, han och jag, så började Guds ande bara visa mig så tydligt att vi nu går in i en tid som en gudsman som hette Rick Joyner för många, många år sedan. Han skrev en bok om finalkampen. Det var en dröm han hade fått av Herren, att han såg en sista kamp, en sista finalstrid. Han såg ju andefustar, andemakter med olika demoners namn marscherade på jorden för att strida mot Guds folk, strida mot världens eller jordens människor. Och när Gud talade till mig så sa han så här: nu lever vi i den här tiden när vi går in i den sista striden. Och vi behöver nu förstå striden vi är i och lära oss att strida som Herren vill. Och det är det här jag ska undervisa den här lektionen. Vi behöver idag förstå, mina vänner, att vi är i en strid, en andlig strid. Och vi strider inte mot kött och blod, men vi behöver förstå idag den andliga strid och verklighet som vi befinner oss i. Två välkända författare som alla på jorden känner till har på olika sätt målat upp på ett väldigt spännande sätt kampen mellan det onda och goda. Och det är ju Tolkien och Sagan om ringen och C.S. Lewis med Narnia-berättelsen. Jag ska inte förandliga dessa berättelser alls, men de berättar på ett väldigt fängslande sätt kampen mellan det onda och goda. Men nu är det så att vi lever inte i en berättelse eller i en saga, vänner. Vi lever i en verklighet, en andlig verklighet, där det är en strid mellan mörkrets rike, Satans rike och Guds rike. Och det är det här vi behöver idag få ögonen öppnade för. För många kristna tror inte att vi är i ett krig. Förstår inte att fienden går runt som ett rytande lejon för att sluka var och en av oss. Han vill lura, han vill bedra, han vill slakta, stjäla och förgöra varje människa på jorden. Och nu vill jag att vi ska förstå, mina vänner, när vi går in i Guds ord här. Vi behöver förstå att vi är i en verklig strid som kommer bli tuffare och viktigare ju längre tiden går. Så är du redo nu för att kliva in i den här andliga striden. Och nu ska jag säga dig någonting innan vi går in i ordet. Med rätt fokus, med blicken fäst på Jesus, med ordet som grund, med den heliga ande som vår hjälpare, så kommer du förstå vilken spännande tid vi lever i och vilken spännande strid vi är kallade att strida i. Du behöver ha rätt fokus, rätt grund och förstå att större han som är i dig än han som är i världen. När det är grunden så kan du nu förstå att den här striden vi står i och kommer gå in i ännu mer ju mer tiden går, den ska inte vi förlora. Vi kommer att segra, mina vänner. Men nu är det så att världen blir mörkare och mörkare. Den blir ondare och ondare. Mer och mer laglös och Guds frånvänd. Det är det här som Paulus beskriver med ordet det stora avfallet. Och Jesus beskriver det i Matteus 24. Laglösheten ska tillta. Det här är ett tidstecken nu som sprider sig över hela vår jord. Och tyvärr även i kristna led. Satan mobiliserar nu sina andefustar. Både
i Sverige och i varje land på vår jord. Men om vi berör Sverige så går nu mörkrets makter in i vårt land med full offensiv. Vi behöver förstå, mina vänner, vad är det för andemakter bakom allt som pågår? Herren vill att vi ska förstå att det som sker på det politiska planet, det andliga planet, det har andefustar, andemakter bakom. Alla synder som människor faller i eller blir bundna av är det demoner som leder dem och lurar dem in i. Allt är en andlig strid. Det är därför du måste förstå. Vi lever inte bara här av nåd. Och vi är frälsta av nåd. Men det är inte bara ett liv i nåd där vi kan bara glassa runt och glida omkring. Och sen glider vi in i himlen när Jesus ska hämta oss. Lyssna, mina vänner. Vi förstår att vi är frälsta av nåd. Vi är förlåtna av Jesu blod. Vi är renade lammets blod. Men vi är kallade till helig strid. Herren vill nu att alla kristna ska få bli champions. Och det är en stridsman, stridskvinna i Herrens armé. Alla Jesu lärjungar vill Gud mobilisera, hör nu, till att bli Kristi soldater. Delaktiga i det andliga kriget, i den här sista striden. Är vi med så här långt, vänner? Nu ska vi gå rakt in i ordet och nu blir det mycket bibel. Och jag har alla bibelreferat i era papper. Men nu följer ni med era biblar så ni får läsa med mig. Ibland läser jag från folkbibeln. Ibland läser jag från reformationsbibeln. Ibland läser jag från kärnbibeln. Och jag förespråkar främst kärnbibeln och reformationsbibeln. Ibland så har folkbibeln ett bättre svenska ordval. Men det är så att man kan läsa de här biblarna parallellt. Det är så jag uppmuntrar alla bibelläsare. Så vi inte behöver bli ovänner på grund av vilken bibel jag gillar och gillar mindre. Utan jag uppmuntrar alla bibelläsare. Läs inte en bibel. För det finns olika grundtext och olika svenska språk som översätts olika. Läs gärna folkbibeln, reformationsbibeln och kärnbibeln parallellt. Det är mitt ärliga råd till alla bibelläsare. Och så kan du se hur bibeln blir levande på nytt sätt. Det första jag vill lägga en grund är att vi är i ett andligt krig. Domarboken 3, vers 1 och 2 läser vi så här. Dessa var det folk som Herren lät bli kvar för att med dem pröva alla israeliter som inte hade varit med om alla krigen i Kanaan och för att lära Israels barn att föra krig. Det som inte hade varit med om det förut. Så Gud ville nu lära Israels barn att föra krig. Det här är gamla förbundet, gamla testamentet. Och vi ska snart se att vi är i ett krig idag i det nya förbundet. Inte mot kött och blod, men det är samma principer och Gud är densamma. Gud vill lära dig och mig idag att föra krig. Det här är alltså Guds ord. Gud ville lära Israels folk, Israels barn, att föra krig. Om vi går vidare till andra Samuelsboken, kapitel 22, vers 35-37 läser vi följande. Du lär mina händer att strida, mina armar att spänna kopparbågen. Du ger mig din frälsningssköld, din ödmjukhet gör mig stor. Du gör plats för mina steg där jag går. Mina fötter vacklar inte. Vilket underbart ord. Du lär mig, mina händer att strida. Gud vill lära dig att strida. Han vill lära dig att använda dina andliga vapen som nästa lektion kommer att handla om. Hör mig nu, vänner. Gud vill lära dig idag att strida för hans rike men på Guds sätt. Och så går vi till Psaltaren 24, vers 8. Vem är han, ärans kung? Det är Herren, stark och väldig. Herren, väldig i strid.
Du vet, i gamla testamentet så var Israels folk, de levde med den här historiken och den här befallningen att kriga och strida, beskydda, bevara, erövra och inta. Det är liksom hela den röda tråden i hela gamla testamentet. Sen kom profeterna och prästerna och hjälpte kungarna. Men Gud var hela tiden på väg med sitt folk att strida, att utvidga, och han ville lära sitt folk att strida. Och nu går vi till Nya Testamentet, så går vi till Efeserbrevet. Och nu läser jag från Kärnbibeln, så blir det lite mer utmålat. Men lyssna nu hur bibeltexten kan få nya ljus, nytt liv när jag läser från Kärnbibeln. Till sist, Efeserbrevet 6:10 och framåt. Till sist blir starka, bemyndigade, berättigade, möjliggjorda i Herren och i hans maktsförmåga, styrka, kraft och herravälde. Ta på, ikläd er hela Guds vapenrustning. Så står det här i en parentes. Paulus tar en soldats rustning som exempel. För att ni ska kunna, så att ni kan få kraft att stå emot djävulens lömska knep, listiga planer, konster, svek, trick, bedrägerier, intriger, strategier och metoder. Och nu så är det en liten klammer här som Kärnbibeln ger som är mycket intressant. I detta brev, alltså Efeserbrevet, beskrivs tre positioner. En troende sitter tillsammans med Jesus i Efeserbrevet 2:6. Vandrar tillsammans med andra troende. Och det här är viktigt att vi står in när vi går in i den andliga striden. Vi sitter med Kristus. Vi vandrar tillsammans med andra troende. De är en del av våran Herrens armé. Och tre, och står emot den onde. Djävulens angreppssätt är att ljuga och bedra. Och han följer samma mönster gång på gång. Nu kommer jag till vers 12. För våran brottningskamp eller strid är inte mot kött och blod, alltså människor. Och nu har vi mycket intressant utläggning här från Kärnbibeln om vilka fyra olika stridsområden Paulus belyser. Nummer ett, mot härskarna, furstarna, från det grekiska ordet arkas. Och det är ledare från urgamla tider, troligtvis demoner av hög rang sedan Lucifers fall. De har en militär anknytning och verbet arko innebär att vara först i rang och att regera. En anförare som för befälet över en styrka på 1000 man. Så vi har alltså härskarna, det är stora andefurstar. Nummer två, mot makterna, väldigheterna, auktoriteter, från grekiska exousia. Och det här är auktoriserade makthavare och dignitärer. Kan syfta även på politiska och religiösa strukturer, lagar och system som ärkeledarna verkar igenom. Och vi vet ju att i många länder är det många, så är det alltså antikristliga regimer som fienden arbetar och verkar igenom. Sen säger Paulus det tredje, mot världshärskarna, från grekiskan kosmokrator, här i mörkret, detta mörkrets världshärskare. Ordet för världshärskare består av kratos, som är herravälde, utövad kraft, råstyrka, från kratio, att greppa tag i och lägga under sig. Och kosmos, värld. Kosmos innebär att ställa i ordning någonting. Och vad betyder de här världshärskarna för dig och mig? Detta mörkrets ordnade herravälde, utövare av råstyrka. Det betyder att de utövar en militärisk kraft och makt. Och ofta är det demoner med specifika uppgifter. Specifika områden. Och det sista,
nummer 4, mot ondskans andemakter i det himmelska, atmosfären kring jorden. Och det är alltså hierarkiska, uppdelade ondska och härskare i luften och i olika regioner. Paulus, han berör dessa 4 olika härskare, furstar och andemakter som vi måste förstå är vår strid emot. Och nu är det inte mot någon människa vi strider. Men det är så här djävulen, alltså Satan, Lucifer, verkar igenom. Han verkar igenom de här 4 olika härskarna, makterna, världshärskarna och ondskans andemakter. Och kärnbibeln belyser något mycket intressant från vers 11 och 12. Det grekiska ordet pros används 7 gånger. Och nu ska ni förstå någonting intressant här. Det har innebörden mot, emot, till, fram till, nära intill, vid, inför och med. Och den här prepositionen som Paulus använder när han beskriver den här striden, det handlar om att skildra en närkamp, ansikte mot ansikte, mot mörkrets krafter. Fienden attackerar och försöker listigt närma sig för att få oss ur balans och falla på nära håll. Fienden attackerar oss i närkamp. Och vi måste förstå att djävulen skyr inga medel utan tvekar inte att använda fula knep för att försöka få den troende på fall. Så det här grekiska ordet som Paulus använder, det har att göra med närstrid. Den här andliga striden, det är inte liksom fäktning med andemakter långt, långt borta. Fienden är här nära och vill anfäkta dig och mig. Vers 13, ta därför upp för att bära och använda hela Guds vapenrustning så att ni kan göra motstånd på den onda dagen. Paulus säger rakt ut, vi ska ta på oss vapenrustningen så vi kan göra motstånd. Ser ni det här? Vi ska inte sova eller springa eller gömma oss eller backa eller vara rädda. Eller liksom göra som strutsen, gräva ner oss under sanden med huvudet. Vi ska bli som örnar, som jag har en annan undervisning om. Herren vill resa upp oss som andens, Herrens örnar, som ser stormarna. Men vi räds inte, för vi vet att Herren strider med oss. Och så säger bibelordet, vi ska stå emot och göra motstånd på den onda dagen. Och det är en period av fara, demonisk ondska och stora frestelser. Och stå upprätt som segrare i striden efter att ha fullgjort allt. Och allt här jag berör nu kommer jag gå in på djupare i nästa lektion, hur vi strider. Men jag vill att du ska förstå att vi är en andlig strid. Och alla nu onda verk och gärningar på jorden, nu vill jag att du tänker. Jag ska inte detaljbeskriva saker, för då kommer jag glömma mycket. Nu vill jag att du använder ditt egna tänkande. Alla onda verk du ser över vår värld. Kanske i Sverige, kanske din hemplats, kanske någonstans nära dig. Alla gärningar på jorden som är onda. Som är alltså mörka, destruktiva. Allt du kan tänka på nu som du vet har med stjäla, slakta och förgöra att göra. Eller bedrägeri. Hör mig nu. De är styrda av andemakter och demoner i himlarna. Det är det Paulus har beskrivit här, mina vänner. Och jag vill göra det väldigt konkret nu för dig. Tänk nu, mina vänner. Vad ser du i världen? Bakom homosexualitet är det en mäktig andefuste. Det handlar inte om att vi ska bli relevanta och moderna i vår tid. Det är andemakter som nu går bakom en hel. Det är en djävulens strategier för att söndra äktenskap. Söndra könsrollen som Gud har insatt. Djävulen vill söndra och splittra alla ordningar.
Så han skickar in alla olika andemakter och andefurstar på alla olika sätt. Politiskt, in i skolvärlden, in i kyrkor tyvärr. Han kommer in med liberal teologi i pastorsutbildningar. Alltså vi måste förstå, bakom allt det här är det inte människor som vilseleder. Det är andemakter som bedrar och lurar så att människorna blir redskap. Jag skulle kunna ge så många exempel, men jag gör inte det, för då kommer jag missa. Och så kan du kan själv tänka nu. Men det finns makter och ledare i vår värld, globalister, som talar för antikrists regim och agenda. Bakom det här är det andefurstar, andemakter. Det är alltså demoner som är med och driver på, hör nu, djävulens agenda. Bakom Pride-tåget så är det andemakter av orenhet, av lusta, som djävulen vill pumpa ut i vårt samhälle. Som förstör för barn i vårt land. Förstör för äktenskap. Förstör för människor i det generella. Det sprider sig som en löpeld till de minsta barnen. Till tv, till media. Och det förändrar, hör mig nu, hela samhället. Dit djävulen vill. Andemakterna är bakom allt sammans. Vad är bakom hinduismen? Islam? New Age? Det är andefurstar, andemakter. Vad är bakom den falska enheten av alla religioner som man nu har grundat en ny världsreligion? Det är andefurstar, andemakter. Vad är bakom den nya globala världsordningen som globalister vill starta? Vad är det för något? Det är inte Guds ande. Det är alltså demoniska andemakter som nu håller på att på alla områden, politiskt, på det religiösa planet, mobilisera för antikrist och den falska profeten. Vad är det som pågår, vänner? Djävulen håller nu på att marschera med andefurstar och andemakter i alla olika områden. Vi ser krig och hot om krig. Det andefurstar bakom av död, av splittring. Bakom varje skilsmässa är andemakter, demoner av splittring som har kommit in i äktenskap. Bakom allt det här är det demoner. Vad är det som är bakom Agenda 2030 som är en av FN och EUs stora fokusområden nu? Det är inte Guds ande. Det är inte Jesus som har sagt, nu ska vi bli en värld och vi ska nu ha miljön som nästa religion. För det är precis vad de håller på att göra. Vi måste se bakom det här, vänner. Nu kanske inte du förstår vad jag säger, men Guds ande kommer visa dig. Man vill göra en ny religion av vår miljö och vår natur. Man vill skapa nya budord som handlar om vår natur och miljö. Där påven är en av de drivande. Detta är andefusta bakom, mina vänner. Det finns bara 10 Guds budord, de ska vi följa. Vi ska vara rädda om våran skapelse, absolut. Men vi ska inte tillbe skapelsen. Vi ska inte leva så att det blir en religion av våran skapelse. Vi tillber bara skaparen. För Jesus har sagt, och Guds ord har sagt, det ska komma en ny himmel och en ny jord. Amen. Världens människor tänker att den här jorden ska vi ha för alltid. Det är därför de är helt, du vet, de här forskarna som nu ser att jorden går mot ett slut. Alla forskare ser det. Alla. Spelar ingen roll vilken forskare som du lyssnar på. De inser världen går mot ett slut. Jorden går mot ett slut. Men vi vet ju svaret och facit. Det är en andlig strid. Och det kommer komma en ny himmel och en ny jord. Gud har inte skapat jorden för att vara för evigt. Hålla för evigt. Då skulle inte en ny himmel och en ny jord komma. Bakom allting jag nu nämner är det alltså andefurstar, andemakter.
Och nu har inte jag nämnt allting utan bara några exempel. Du kan själv tänka och fundera. Och du behöver vakna som en andlig kristen den här tiden. Du ska inte döma människor. Du ska be för människorna. Men du ska också förstå bakom människorna är det andefurstar och andemakter. Vi kan inte besegra dessa andefurstar och andemakter med mänskliga förståndet och på mänskligt vis. Barnsliga kristna, de tänker mänskligt och de vill strida på mänskligt vis. Gud, att du ska vara en mogen kristen lärjunge som lär dig att strida som vi läste. Men också måste det bli på Guds vis med andens ledning och Guds andes vapen han har givit dig. Det finns så mycket globalistiska organisationer och religioner nu som försöker att styra världen dit fienden vill. Den här finalkampen är på riktigt, vänner. Och vi ska vara med i Kristi församling i den sista tiden som leds av den enda överbefälhavaren som finns oss given, Jesus Kristus. Du måste förstå, mina vänner, när Satan nu mobiliserar sin här och sin armé så finns det ett annat rike, en annan här, och det är Jesus och Guds rike. Men jag målar upp här nu en båda sidor så du förstår att det här är på riktigt. Vi behöver lära oss i den här tiden att lära känna den helige ande i bönekammaren och när vi är i andlig strid. Vi behöver vara ledda av anden och fästa vår blick bara på Jesus och stå på Guds ord. Paulus säger i 2 Korinthierbrevet 10, vers 3-5. För även om vi vandrar i köttet, jag läser från reformationsbibeln här, så strider vi inte efter köttet. Det är så lätt att vi kristna, vi börjar strida med köttsliga metoder. Vi attackerar andra kristna. Vi slåss med våra ord. Vi blir sura, bittra, hatiska, kritiska. Hör ni mig? Då blir vi själva fiendens redskap. Jesus lärde lärjungarna, vänd andra kinden till. Hämnden är inte din och min. Vi ska inte strida efter köttet. Vad jag och jag vill. Jag tycker, jag vill. Det måste bli som jag tycker. Det måste det inte alls. Hör nu. Vi har så mycket kött, även vi som kallar oss mogna kristna. Jag tycker att det ska vara så här och så här måste vi göra. Har Gud sagt? Eller är det du som har sagt? Du måste lära dig att låta köttet vara stilla och korsfäst. Dagligen korsfästa köttet. Det är så lätt att vi blir köttsliga, även i det andliga. Paulus säger i vers 4, för våra stridsvapen är inte köttsliga, men genom Gud är det mäktiga att bryta ner fästen, bryta ner alla tankebyggnader, all höghet som reser sig mot kunskapen av Gud och ta varje tanke fånge under lydnaden till Kristus. Så här beskriver Paulus vidare, vi är i en strid. Han har beskrivit vilka vi strider emot, andefusta andemakter. Men han börjar nu tala om, vi kan inte strida på köttsligt vis, mänskligt vis. I 1 Timoteus 6:12 i kärnbibeln så säger Paulus till Timoteus här nu. Kämpa, fightas, var ständigt delaktig i trons goda kamp. Så vad är det för kamp vi har? Vad är det för strid vi har? Det är en tronskamp. Kan du säga amen på det? Vi slåss inte i köttsliga metoder, köttsliga vägar. Vi använder nu, hör mig nu, det är andens vapen. Men nu så får vi nya dimensioner. Det är en kamp i tro. Och vad är motsatsen till tro? Det är tvivel eller otro. Striden är och kommer alltid vara tro och otro. Sanning och lögn. Då säger reformation eller kärnbibeln här, som på ett slagfält eller i en tävling på en olympisk arena. Kämpa trons kamp
som på ett slagfält. Kampen är mellan Guds rike, mina vänner, och Satans rike. Det är två olika kungadömen. Det är mörkrets rike och ljusets rike. Och nu vill jag dela med någonting som jag upplever. Herrens ande bara uppenbara för mig inför den här lektionen. Skillnaden mellan gamla testamentets strid och nya testamentets strid. För det är många kristna som tror felaktigt att striden är klar. Kampen är över. Vi är inte i något krig. Jesus har redan fullbordat allt på korset. Han har redan besegrat Satan och alla demoner. Så nu kan vi leva ett liv i frid och fröjd. Och dansa på röda rosor. Bara av kärlek och nåd och frid. Och inget ont ska någonsin hända. Den bilden är inte riktigt sann. Jesus, han har betalat priset. Det är fullbordat. Satan är besegrad. Men hör nu, mina vänner, jag vill bara att du ska förstå. För det är många som inte förstår. Hur är skillnaden mellan gamla och nya testamentet? När det gäller den andliga striden. Viktigt att vi förstår att i gamla testamentet var striden både andlig och fysisk. Blodiga strider och krig. Och Herren använde då kungar som krigade. Profeter som bekämpade okulta krafter, falska profeter och avfallet och avgudadyrkan, och präster som tjänade i templen och läste Guds lag. Herren använde främst dessa tre tjänster för att strida i Gammaltestamentet. Hör nu bara så du förstår kontrasten. I Nya testamentet har striden ändrats men inte upphört. Striden är andlig men lika verklig som i gamla testamentet. Nu använder Herren alla sina lärjungar och sina utvalda tjänstegåvor, då vi nu alla Jesu konungsliga präster. I 1 Petrus 2, vers 9 läser vi följande i kärnbibeln. 1 Petrus 2, 9. Men ni är ett utvalt släkte, ett konungsligt prästerskap. Kan du säga amen? Nu är vi ett konungsligt prästerskap. Ordet används här, säger kärnbibeln, för det levitiska prästerskapet i templet. Ett heligt folk. Ett Guds eget folk. För att ni ska förkunna hans härliga gärningar. Han som har kallat er från mörker till sitt underbara ljus. Kampen, mina vänner, i Nya testamentet och i vår tid är mellan lögn och sanning. Guds ord och Satans lögner. Vad var striden i Edens lustgård? Här har Gud verkligen sagt. Så kommer djävulen med lögn. Vad var striden när Jesus började sin tjänst i öknen? Så kommer Satan till Jesus i öknen innan Jesus började sin offentliga tjänst. Tre gånger kommer han med starka frestelser. Och Jesus svarar, det står skrivet. Kampen i Nya testamentet är mellan lögn och sanning. Vad Guds ord säger och vad Satans lögner säger. Det är också en strid mellan Guds rike och Satans rike. Och det handlar om själars frälsning. Hör ni, vänner? Det handlar om människors frälsning. Människors evighet. Himmelriket eller helvetets brinnande eldsjö. Nu har vi en annan viktig sanning jag vill bara lyfta fram i den här striden. På samma sätt som striden är annorlunda nu än gamla testamentet, så är striden verklig. Det är en trons kamp. Det handlar om lögn och sanning, Guds ord och Satans lögner. Och nu kommer en ny dimension vi måste förstå. Vi har seger genom Jesus seger på korset. Ska vi säga det tillsammans? Säg efter mig, jag har seger. Genom Jesus seger.
på korset. Då han triumferade. Amen. Så du måste förstå nu, jag lägger ut många olika infallsvinklar och dimensioner av den här striden. Vi behöver förstå, det är en tronskamp, det är en strid mot andefurstar, andemakt och demoner. Det är en strid med lögn och sanning, Guds ord och djävulens lögner. Men det är också en strid där vi, lyssna nu, kan connecta, koppla med Jesu blodköpta seger. Och den här grunden vi behöver för att gå in i striden som Gud vill. Vi kommer inte underifrån. Vi kommer inte som hundar eller rädda möss. Vi kommer som lejon. Vi kommer som örnar. Är ni med mig? Vi kommer inte som någon rädd litet, lite liksom, rädd liten kissunge. Vi kommer som en fullvuxen lejon, lejoninna i Herrens armé. Amen. Vi tillhör Herrens armé. Den vinnande armén. Det är viktigt att du förstår grunden och reglerna för våran seger. När Jesus Kristus dog på korset så gjorde han det möjligt för dig och mig, hör mig nu, att leva i seger och att vinna seger på alla livets områden. Nu lyfter jag fram 4 dimensioner som du behöver få uppenbarelse över. Vi har seger på grund av Jesu namn, på grund av Jesu blod, på grund av Jesu kors där han dog och på grund av att Jesus är Guds son. Romarbrevet 8:37 säger så underbart och klockrent. Paulus, han berättar nu om olika utmaningar och andefurstar och kan liv och död separera oss från Guds kärlek. Då säger han nej i allt detta, alltså i all den kamp, i all den strid, i alla prövningarna vi möter. Då säger Paulus nej, i allt detta vinner vi. Hör nu vad Paulus säger. Det här är kärnbibeln. Vi vinner en överlägsen seger. Kan du säga amen? Vi vinner inte med 3-2 eller stolpe in i sista minuten. Vi vinner en överlägsen seger. Och så står det här i kärnbibeln. Vi är mer än segrare genom att vi, förutom den triumferande segern, också ger ära till Gud, välsignelse till andra och oss själva. Hör nu vad Paulus säger vidare i versen. Hur har vi seger? Genom honom. Som har älskat oss. Förstår ni vad Guds ord säger? Vi har seger. En överlägsen seger. Inte i oss själva. Inte med kötsliga vapen som Paulus talar om. Vi har seger, hör nu. Genom honom. Genom Jesus Kristus. Genom Golgata. Genom korset. Kan du säga amen? När vi predikar våra kampanjer, vi har sett tiotusentals mirakler, demonbefrielse och andefusta får backa. Hör mig nu, vi har aldrig fäktats och stridit i massa liksom konstiga kuckelurabönor där man nästan ska fäktas i rymden. Men vi har levt med andens vapen, jag ska tala om senare, men vi har förstått kraften i korset. Vi har haft Golgata kors som våra liksom segerbaner. Och det är så vi ska leva, vänner. Där du går fram med din strid, då ska du hålla fram korset i din bekännelse. Också när du ber och när du liksom, vad du än gör i ditt kristna liv. Korset är grunden. Golgata seger är utgångsplatsen för våran strid. Jesu blod. Det är förbundsblodet. Det är det som gör att vi kan strida som Herren vill. Det är inte slutmålet. Det är begynnelsen, vänner. Och korset är en kraftfaktor i andevärlden. Alla andemakter, alla andefurstar, alla demoner. Vi har sett det över hela världen i över 20 års tid. När vi talar Jesu blod, Jesu namn. Golgata seger, Jesu död och uppståndelse, andemakter bävar, demoner bävar. Halleluja.
Jag bara känner hur det var. Jag känner en Guds närvaro här när jag säger de här orden. Vi behöver förstå, vi har seger, överlägsen seger. Genom Jesus seger. Men många kristna slutar vid korset. Man säger, åh, tack Jesus. Och så bara sätter man sig i tv-soffan, slår armarna i kors och tror att man kan somna. Det är då striden börjar. Men vi måste strida som Gud vill. Det är det vi ska undervisa om här senare. Men vi måste förstå, genom Jesus seger har vi seger. Och Paulus vidareutvecklar det här i Filipperbrevet 2, vers 6-9. Och jag läser från Kärnbibeln, Filipperbrevet 2. Han som var till existerade i Guds gestalt. Iklädd Guds väsen, hade Guds hela fullhet, men inte räknade det som en trofé, segerbyte, en skatt att gripa tag i och hålla fast vid, att vara jämlik Gud. Utan istället tömde sig själv, avsade sig alla sina privilegier när han antog villigt en tjänares, en slavs gestalt. Då han blev till i människors likhet, sedan han till det yttre blev som en människa, han ödmjukade sig. Lägg märke till ordet ödmjukade sig. Jag ska beröra det när vi talar om andliga vapen. Det är viktigt det här. Och när han blev lydig, lägg märke till ordet lydig, kommer beröra det också när vi talar om andliga vapen. Ända till döden, ja döden på ett kors. Vers 9. Därför, på grund av att Jesus blev lydig och dog på korset. Hör nu vad som hände. Därför också av den orsaken Gud upphöjt honom till den högsta positionen. Och gett honom namnet över varje namn. Alla häxdoktorer, alla shamaner, alla demoniska hindupräster, de vet. Alla som håller på med New Age, alla som håller på med häxkonst och okkultism, alla vet, alla. Lucifer är mäktig, men det finns en furste över Lucifer. Och det är namnet över alla andra namn. Hans namn är Jesus Kristus från Nazaret. Halleluja. Han är kungarnas kung och han är herrarnas herre. Och gett honom namnet över varje namn. För att i Jesu namn varje knä ska böjas. I himlarna, på jorden och under jorden. Vers 11. För att varje tunga ska bekänna, öppet erkänna, säga samma sak som Gud, att Jesus den smorde Messias Kristus är Herren till ära för Gud Fadern. Så vi ser här nu, jag vill bara att ni ska se hela striden. På grund av Jesu död har han fått namnet över alla andra namn. Han är namnet över alla Satans andemakter. Alla andefustar, alla demoner. Det är därför inte vi behöver frukta något när vi är underordnade Jesus. Jag kommer tala om det här nästa pass. Men vi måste förstå att Jesus, han är namnet över alla andra namn. Han är den högsta fusten i andevärlden. Och jag älskar Matteus 28:18. Många kan missionsbefallningen, men många förstår inte vad säger Jesus. Men lyssna nu. Koppla ihop pusselbitarna jag ger det här idag. Matteus 28:18. Jag läser från Kärnbibeln. När Jesus hade kommit fram till den talaren och sa det. All auktoritet, all makt att regera i himlen och på jorden har getts åt mig. Och vad det Filipperbrevet berättade? På grund av att Jesus dog, blev lydig och ödmjukade sig, så fick han högsta positionen. Han fick högsta namnet. Och här citerar Jesus samma skeende. Nu har jag uppstått från de döda. Nu har jag blivit given all makten, auktoriteten. Och i Efesbrevet talar om det, kan undersöka själv, att den här makten, auktoriteten är delegerad. Och i evangelierna så delegerar Jesus sin auktoritet till sina lärjungar. Du och jag har delegerad auktoritet. Vi har delegerad makt med Jesus. Amen.
Men nu vill jag beröra en annan sak här som är viktig. Och det här är också någonting som många inte har förstått. Under corona så pågick många saker bakom fasaden, kulisserna. Och jag går inte in på detaljer nu. Du är intelligent. Du är också en vaken kristen. Och jag ber att du själv får lägga pusselbitarna. Men många förstår inte varför sker allt det här nu. Hur kan det här ske? Då vill jag bara nämna någonting som är viktigt. Innan Jesus kommer tillbaka, sätter sina fötter här på jorden och binder Satan och kastar honom i eldsjön. Hör mig nu. Innan Jesus kommer tillbaka fysiskt så har Satan tillåtelse att stjäla, slakta, förgöra, lura och bedra. Trots att han är besegrad på korset, trots att han är besegrad av Jesus på Golgata, har Satan, Lucifer, tillåtelse att fortfarande gå runt som ett rytande lejon och slakta och stjäla, förgöra, lura och bedra tills Jesus kommer tillbaka. Jesus har besegrat djävulen på korset. Jesus har tagit makten, auktoriteten från Satan. Men det är bara i och genom Kristi församling och Kristi kropp som vi kan utöva den auktoriteten och den segern. Världen, hör mig nu vad Guds ord säger. Jag vill bara att vi ska förstå det här. För många har också en felaktig bild. Många tror att Guds rike kan bara komma och hela jorden ska snart bli härlighet och kärlek och frid och fred och allt vad man säger. Det kan inte ske fram tills Jesus kommer tillbaka. Det går inte. Det går inte att stoppa världskrig eller krascher eller alla de här avfallen eller alla tragedier. Det går inte att stoppa det fullt ut. Men vi kan avvärja och vi kan leva i seger och vi kan övervinna det här. Det är det vi ska göra. Men lyssna nu. Sedan syndafallet har djävulen haft tillåtelse att vara den här tidsålders, denna fallna världs gud. Andra Korintherbrevet 4:4 säger: den här tidsålders gud, djävulen, har förblindat sinnet, tankarna hos dem som inte tror. Vem är den här tidsålders gud, djävulen? Det här är Paulus i Nya förbundet, Nya testamentet, inte Gamla testamentet. Detta är efter Jesu död, efter Jesu uppståndelse. Och Paulus talar från Guds ande. Den här tidsålders Gud, alltså världens första, är Satan. Första Petrus 5:8 och vidare läser vi följande. Var nyktra, säger Paulus. Och kärnbibeln säger, balanserade, alerta i sinnet. Ha självkontroll. Och lyssna nu vad Bibeln säger. Första Petrus 5:8 och framåt. Var uppmärksamma, redo och vaksamma för er motståndare. Hör ni? Vi har en motståndare. Djävulen går ständigt omkring som ett rytande lejon och söker någon att sluka och förgöra. Stå nu vers 9 emot honom. Fasta, orubbliga i tron. Lägg märke till det här. Fasta i tron. Tron är ett vapen jag ska beröra senare. Vi behöver förstå. Vi har en motståndare. Det är djävulen. Han går runt nu i nutid. Det här är Petrus. Det nya förbundet, nya testamentet. Som ett rytande lejon. Men vi kan stå emot honom. Amen. Vi kan stå emot Satan när vi är fasta, orubbliga i tron. Ni vet, era syskon, hela den kristna kroppen runt om i världen utstår, tar sig segrande igenom samma sorts lidanden. Vet ni att Kristi kropp lider nu mer förföljelse, mera lidande än kanske någonsin? Martyrer, fängelsestraff, hat, hot mot Guds församling. Det eskalerar nu. Det är också ett tidstecken. Men så står det. De vinner en seger även genom sina lidanden. Vi måste förstå i västvärlden. Lidande är en del av det kristna livet.
Majoriteten av Kristi kropp lever under förtryck, förföljelse. Vi har så mycket vänner och medarbetare i Asien. Man lever under hot, förtryck, förföljelse och lidande. Varje vecka, varje månad. Och i västvärlden så tror vi att det ska inte hända. Det är inte Guds vilja, han ska bevara och beskydda oss från lidande. Det är inte bibliskt. Men vi kan leva i seger i och genom alla lidanden. Oavsett vad vi kommer möta i framtiden så ska du stå fasta i tron och du ska stå emot Satan. Om vi går vidare till Matteus 4, vers 8-11 så har vi det här mycket intressanta. Vers 8, vers kapitel 4. Igen tog djävulen honom till ett mycket högt berg och visade alla världens riken och deras prakt, ära och glans. Han sa det till Jesus, jag ger dig allt detta om du faller ner och tillber mig. Jag pausar där. Hur kan Satan säga så till Jesus? Hur kan Satan säga, fall ner och tillber mig så ska jag ge dig alla världens riken, prakt och ära. Därför att han är denna världens furste. Och nu vill jag att du ska se en pusselbit falla på plats i ditt pussel. Det som sker i vår värld idag. Djävulen är världens furste. Människor som är demoniskt influerade har fallit ner och tillbett Satan. Och får demoniska krafter. Demonisk kraft att utföra Satans vilja här på jorden. Utan att tala om detaljer, du kan själv lägga pusselbitarna. Det som pågår i vår värld nu, det är inte bara fina organisationer och fina människor som bara vill väl. Det är alltså en satanisk agenda. Ledda av människor som har fallit ner och tillbett Satan. Som Satan har givit makt och rike och prakt och ära och glans. Satan kan ge den här makten, de här rikedomarna, därför att han är världens furste. Du behöver förstå det, vänner. Vi behöver be om urskiljning i anden så vi förstår vad pågår bakom kulisserna, bakom fasaderna. Det som glimrar är oftast inte guld. Och sista versen om det här, Johannes 12, vers 31. Då säger Jesus 12, 31 i Johannes. Nu faller domen över den här världen och världens sätt. Ordnade samhällssystem med föränderlig etik och moral. Nu ska den här världens herraväldes furste, Satan, bli utkastad. Han säger det profetiskt. Men Jesus, han kommer göra det fullt mått när han kommer tillbaka. Och nu som avslutning så vill jag bara säga någonting underbart. Vi ska, och en dag kommer vi fullt ut att segra. Vi kommer en dag fullt ut att segra. Men fram till Jesus kommer till vår jord och upprättar sitt rike. Det börjar med tusenårsriket. Hör mig nu, så kommer det vara en strid mellan Satans rike och Guds rike. Du ska inte bli rädd, du ska inte bli skrämd. Du behöver bara förstå verkligheten som vi lever i. I nästa lektion kommer jag gå in på detaljer, hur vi kan strida, vilka vapen du har fått av Herren. Men nu vill jag bara som uppmuntran till sist säga, från Matteus 16, vers 13-18. Vi läser två bibelverser till här nu, den här lektionen. Jag vill avsluta med att vi har seger och vi kommer att segra. Matteus 16, vers 13-18 i reformationsbibeln läser jag. När Jesus kom till trakten av Caesarea Filippi frågade han sina lärjungar och sa, vem säger folket att jag är? Människosonen är. Då svarade de några, säger Johannes döparen, andra Elia, andra Jeremia. Eller en av profeterna, han sa det till dem. Vem säger ni att jag är?
Vers 16. Då svarade Simon Petrus: du är Kristus, den levande Gudens son. Vers 17. Jesus svarade och sa till honom: salig är du Simon, Jonas son. För kött och blod har inte uppenbarat detta för dig, utan min fader som är i himlarna. Och jag säger dig att du är Petrus, och på denna klippa ska jag bygga min församling. Och nu kommer det jag älskar, hör nu. Och dödsrikets portar, det är Satans rike alltså, ska inte segra över henne. Låt mig förklara det här kortfattat. Satans rike, Satans andefurstar och andemakter ska inte segra över församlingen. Och vem är församlingen? Det är alla Jesu Kristi lärjungar. Kan du säga amen? Så mina vänner, vi måste uppmuntras nu i vår ande. Det är en strid. Satan är på riktigt. Han är ett rytande lejon. Han vill lura, han vill bedra, han vill slakta och förgöra. Men lyssna nu, vi tillhör den segrande sidan, den segrande armén. Och Jesus säger att jag ska bygga min församling, och dödsrikets portar skall inte segra över henne. Och det sista bibelordet här, Andra Timoteus 4, vers 7-8. Andra Tim 4, 7-8. Jag har kämpat, säger Paulus. Och nu skriver Paulus det här som sista brev i fängelset till Timoteus. Han skriver nu som ett avslutningsbrev: jag har kämpat den goda, ärbara kampen. Och så står det i kärnbibeln som en klammer: som en atlet i de grekiska spelen har jag vunnit och vila nu i segern. Jag har fullbordat mitt lopp. Och nu kommer en klammer. Jag älskar det här. Som en löpare i ett sprinterlopp. Vila nu i den segern. Jag har hållit fast, bevarat tron. Lägg märke till det här. Hålla fast vid tron. Det är en tronskamp. Och så står det klammer här nu. Det här är så ljuvligt. Som en soldat. Hör ni hur Paulus har stridit. Som en soldat har jag försvarat och skyddat tron. Och vila nu i den segern. Och nu väntar en rättfärdighetens krans, segerkrans, som Herren är rättfärdige ska ge mig den dagen då jag får möta honom. Och inte bara mig, och nu kommer det, nu är du och jag inkluderade. Alla ska få en rättfärdighetens segerkrans. Inte bara mig, säger Paulus, utan alla, hör nu, som har älskat och fortfarande älskar och längtar efter hans uppenbarelse, återkomst. Står det här i kärnbibeln. Vänner, nu har du fått en hel utläggning av den andliga striden. Det är en strid. Det är en skillnad på gamla testamentet och nya testamentet. Det är en strid mellan lögn och sanning. Guds ord och djävulens lögner. Vi har seger genom Jesus seger på korset. Men Satan är den här tidsålders och världens furste. Men hör nu, vi kommer att segra. Amen. Gud välsigna dig, kära vän. Låt den här undervisningen sjunka ner i ditt hjärta.